En svensk riksdagsman reser till Rhodos på skattebetalarnas kostnad. Efter 2 veckor i den grekiska arkipelagen författar han sin reserapport och där står: den svenska turismen har medfört att det finns restauranger som serverar köttbullar och pyttipanna med lingon. Andra bland våra folkvalda politiker ger sig ut i världen för att studera broar som inte finns. Lyxhotell på Hawaii och Las Vegas är populära övernattningsställen. Vi har läst de fascinerande reserapporterna. Så handskas politikerna med våra skattemedel. Ja, det rör sig alltså om det rekordmagasin som egentligen skulle ha visats ikväll, men som nu till följd av matchtiderna i Canada Cup flyttas till imorgon klockan 20 istället. Det ska nämligen vid ishockey, Sverige, Tjeckoslovakien, nästan för hela slanten här ikväll, från klockan 21 åtminstone och fram till midnatt ungefär. Det i sin tur innebär också att programmet Kampen om själarna som vi skulle ha visat ikväll, det utgår och sänds istället torsdagen den 10 september klockan 22.30. Även EM i modellflyg utgår och visas fredagen den 11 september klockan 18.30. Ishockey i all ära, men först ska här begås ännu en seriepremiär, en svensk sådan. Ty, var skall svenska hjärtan klappa allra som ivrigast om icke i Sverigekanalen, nya TV2? Och det är just precis vad den får bevittna som väljer att stanna kvar här hos oss framför att beskåda kanal 1-programmet Författarinna i Afrika. Nu när vi låter ridån gå upp för den första delen av 8 i Karin Mannheimers nya vardagsrumskomedi Svenska hjärtan. Berättelsen om några människoöden i en radhuslänga någonstans i 1980-talets Sverige.